Ja du Gabbe, här är man borta från Stockholm ett par dagar och så är du otrogen. Jag var i Peru, vadå? Nej, inte nu. Du kommer tillbaka till Stockholm. Du ser jag ju, du har en dalahäst där bakom dig. Och jag vet att du har börjat podda med Katrin Kelos i Världsekonomin. Ja, du poddade ju med Katrin Kelos i Världsekonomin först. Och du gnällde som tusan för det också. Ja, och nu smakar du, nu får du känna hur det känns. Jag gästspelar för Claes Molén som åker skidor i Alperna i syster- och rivalpodden Världsekonomin. Det måste Henrik Mittelman leva med. Eller ska vi bryta där? Är det Nej, vi slut går vidare. nu? Ska vi tacka för oss? Jag är väldigt förtjust i podden Världsekonomin. Den ska alla lyssna på. Och om ni vill kan ni också lyssna på Börsor som börjar nu. Gabriel Mellqvist heter jag, min mycket bittra vän och kumpan Henrik Mittelman är på plats i Frankrike i Rivieran som vanligt. Jag är glad Henrik för att jag känner på nytt att kraschen är nära och att liksom katastrofen står för dörren. Vad säger du om det? Jag ser hur du liksom strålar och jag förstår att ditt månadssparande i Exakt Bear kanske har börjat löna sig. Eller det har inte det än, men det har potentialen. Ja, det har inte det än, men jag ser ljuset i mörkret. Och jag är ju van som permabjörn att det ljuset brukar vara mötande tåg snarare än gryningar. Men vi har pratat i Börslunch om att på ytan är allt lugnt. S&P 500 handlas i sidled, men det sker stora skiften under. Det här har vi snackat om. Mjukvarubolag slaktas på löpande band. I AI-rädslan, Mag7 har backat lite grann. Rosmarie Westman var med och påpekade att industribolag nu går väldigt starkt. Deere som gör jordbruksmaskiner, alltså traktorer, och Caterpillar som gör gruvmaskiner och grävmaskiner har gått asstarkt, upp 30-35% sedan årsskiftet. De har stigit till rekordhöga multiplar, dubbelt så högt som genomsnittet för de senaste 10 åren. Lite samma i Sverige med ABB, Sandvik och Wärtsilä. Det här kan man bli liksom både lugn och orolig av, säger Rosmarie. Att man byter ledartröja kan vara bra, men det kan också påminna om hur det såg ut vid millenniumskiftet. Så här lät hennes resonemang. Om man tänker tillbaka hur det var då på den andra, alltså krisen, dotcom-krisen, så var också den här enorma euforin då. Då hände ju precis det. Alltså när ni kommer få lite större sättning i marknaden, då är det precis det som händer. Att ledarna i marknaden, de viker ner sig, och det har de gjort det kan man ju se den trenden redan under 25. Och nu har det fortsatt också under det här året. Och då kan man tolka det på två sätt. Antingen blir man lugn av det, eller så tänker man så här, nej men det är så här, det här känner jag igen. Så har det varit förut. Ja, vad tycker du Henrik? Ja, men väldigt spännande. Man kan väl ha två olika tolkningar. Va? Man kan ha Rosmaries tolkning att detta är början på någonting betydligt värre och mer riskabelt. Eller så tänker man då, om man är lite mer positivt lagd, att det kanske bara är en liksom början på en lite mer bred uppgång. Som inte bara drivs av de magnifika 7. Eller vad tänker du? Utan av riktig ekonomi. Nej, men jag tycker båda narrativen är kittlande. Det skulle ju bli ett konsumentåterhämtningsår och vi behöver ju bättre bredd. Vi har ju gått och längtat efter bättre bredd i flera år. Och sen nu när vi får det så klagar vi och tycker att det är en katastrofindikator. Exakt. Men det är intressant att vi har ju inte den bredden i Stockholm. Jag tror att just nu är väl OMX S30, de 30 största bolagen då, är väl upp en 10%, medan bredare index är bara upp 5%. Det är rätt spännande. Det är väldigt spännande. Det är motsatt mot på Wall Street. På Wall Street har det ju ändå... Ja, fortsätt. Nej, men precis. Exakt så. Det är motsatsen. Och vi ser fortfarande liksom utflöden ur de här småbolagsfonderna. Och vi har fått några läsarbrev om det. Vem är det liksom som säljer? Och det är fortsatt utflöde ur småbolagsfonder. Min reflektion är väl att svaret på frågan måste ju vara
småspararna eller privatinvesterarna som säljer sina småbolagsfonder som har stora utflöden. Det gör att man måste sälja sina älskade konglomeratbolag, sitt lagerkrans och allt vad det är. De här bolagen som småbolagsfonderna gillar, de går ner och folk ser att fonderna går dåligt och så säljer de och så fortsätter den här spiralen. Ja. Alla väntar på en vändning, alla tycker att det ser väldigt, väldigt billigt och utköpt ut. Men trenden, precis som trender på uppsidan, så fortsätter trender neråt längre än vad man tror. Och det blir en fallande kniv som man liksom försöker fånga. Jag tror att du har helt rätt. Och sen har vi dessutom har vi ju AP-fonderna, alltså sammanslagningen, som väl också leder till visst säljtryck på lite mindre bolag. Det är en intressant teori att de har liksom sett över 1:an och 3:an är det väl som har gått ihop och så ser man över portföljerna och har lite för mycket i vissa innehav, säljer av och det skapar väldigt stora säljtryck. Det är en väldigt vanlig spaning på marknaden. Jag har frågat runt lite och det här är en återkommande teori. Frågan är när det vänder. Jag har inte läst KI-barometern noga än. Den kom klockan 9. Vi bandade här klockan 10 på torsdag. Du lyssnar förstås på fredag morgon, men det var inte så att KI-barometern andades stark återhämtning i konjunkturen och ekonomin riktigt än. Så vi väntar fortfarande på den, vi väntar fortfarande på småbolagen. I USA precis tvärtom, alltså Mag 7-bolagen går sämre, Russell, småbolagen där går bättre. Så ett likaviktat index i USA är bättre än S&P 500. I Stockholm är det tvärtom, ett OMXS30 som har storbolagen, alltså bankerna och industribolagen går jättebra, medan allt som har mindre bolag och bredare exponering går dåligt. Spännande tider. Men man kan notera i den här konjunkturbarometern som du refererar till, Konjunkturinstitutets barometer, att det är industrin som backar lite medan faktiskt hushållens consumer confidence lyfter. Så att det kanske händer någonting där. Nu händer det. Ja, sen kan man fråga sig varför industrin backar. Men tillbaka till rosmarin. Jag har en kompis i Helsingborg som också är björnaktigt präglad. En av mina själsfränder som jag ringer ibland när det känns motigt. Han skriver så här: kolla på Bitcoin idag. Det här kom häromdagen. Förmodligen var detta vändningen som vi ser just nu. Och kolla Alcoas rörelse, alltså amerikanska aluminiumjätten. Brukar det vara en konjunkturmätare men är lite för uppdelad och renodlad. Att Bitcoin vänder upp, det är ju intressant i sig för krypto har gått väldigt dåligt väldigt länge. Han tror att det här är liksom starten på en euforisk slutkläm innan den stora kraschen kommer. Okej. Ja, men det är bra. Vi gillar den där och då ska rusningen före kraschen. Och saker ska liksom dubblas och allt ska bli så himla bra. Och det här rimmar faktiskt lite med vad Citrini, veckans stora snackis, en skönlitterär blogg från en helt okänd analysfirma som heter Citrini kom. Och de säger att S&P 500 ska upp till 8000 till oktober 2026 och Nasdaq ska upp över 30 000. Alltså börsen ska fortsätta upp till oktober och sen kommer AI-frossan och allting blir svart och väldigt, väldigt, väldigt mörkt. Men det följer ju lite ett historiskt mönster om man går tillbaka till exempelvis 99 och år 2000 som ju Rosmarie också tog upp i er börslunch. Ja. Med liksom den där rejäla kokainrallyt som kom där under fjärde kvartalet 99 fram till mars år 2000. Då ju Stockholmsbörsen gick upp med 84%. Det är väldigt fascinerande. Har du läst Citrini? Nej, bara läst om den. Nej. Jag sa nej. Alltså ja, men det gjorde du. Jag har väldigt svårt, trots att jag är 47 år och en respekterad journalist, så har jag väldigt svårt att inte ljuga när folk frågar om jag har läst saker. Jag vet inte vad det är. Lika när folk ringer och frågar om jag sov, så kan jag inte säga jag låg faktiskt och sov. Nej. Fast, som om det vore något att skämmas över att man tog en liten lur. Men jag har i alla fall läst Citrini. Och jag ska inte trötta båda våra systerpoddar, både Dominoeffekten och Världsekonomin, där Gabriel Mellqvist medverkar, har diskuterat den här rapporten, så jag ska inte liksom gå in i den för mycket. Men
Det är ju en slags skönlitterär betraktelse om att AI tar alla white collar jobb, alla fina jobb. Och alla som har fina jobb måste bli Uber-chaufförer och då går lönerna ner för Uber-chaufförerna. Och så har man en nedåtgående spiral som inte går att bryta. Mm. Och det är ett spännande resonemang. Det som är kul är att det här är ju någon slags dark future skönlitterär övning som har fått börsen att skaka till. Det är ju lite nytänkande kanske. Det är ungefär som att man kollar på Terminator, sa jag i den andra podden, och plötsligt får för sig att börsen ska ner. Men det är väldigt intressant. Jag tänker på det här med liksom, den rapporten som ju då tydligen visar, eller de menar ju att börsen först ska upp rejält och sen kommer den stora AI-kraschen. Men det börsen reagerade på, det var den där skrivningen om att allting kommer att krascha någon gång i framtiden. Och då tar vi ut det idag för att alla som håller på att programmera och håller på med software ska just, som du säger, bli Uber-chaufförer. Apropå mjukvaror som ska dö då, Henrik. Salesforce rapporterade på onsdag kväll samtidigt som Nvidia ungefär. Hamnar lite i skuggan, men där är en riktig bjässe som gör så kallade CRM-system. Konkurrerar med SAP och Microsoft bland annat. Vdn gjorde en Henrik Mittelman faktiskt. Vdn jämförde dödsprofetiorna, sa att SAS-döden har förutspåtts många gånger förut under pandemin bland annat, när alla skulle dö, och den här gången. Men Salesforce ska överleva. Jag tänker på att du i dina föredrag brukade jämföra konsumentförtroendet som var värre under högräntetiden än vad det var under pandemin när vi alla skulle dö, även om du minns det själv. Jo, det är faktiskt ganska lustigt och lite ledsamt och lite beklagligt att svensk konsumentförtroende var ju lågt under våren 2020 när vi trodde att vi skulle dö av coviden, och vissa gjorde ju det dessvärre. Men det var ännu mer deppigt 2 år senare när vi var mitt i räntechocken. Så risken att dö är liksom ingenting mot räntechocken. Det där är roligt. I alla fall, Salesforce-aktien då, den var ner 5% i efterhanden, och det här berodde på svaga eller liksom mjukare prognoser som gjorde marknaden besviken. Det var inte så konstigt kanske, men man presenterade också ett återköpsprogram på $50 miljarder. Det är ganska mycket pengar. Och jag fascinerades över att återköp på något sätt, det brukar ju vara en gyllene biljett till liksom kurs upp. Men nu blev det istället en iskall bekräftelse på att man inte lägger tillräckligt mycket pengar på att capexa AI, att investera på liksom, AI istället. Det känns som att återköp, och det här är verkligen min spaning på kammaren, men att återköp börjar bli som när stora trender kommer till Falun. Då är de redan passé och någonting som snart ska dö. Och det blev istället, det blev fel signal. Jag undrar om det blir så i flera fall. Jag fick fel nästan direkt, för idag när vi spelar in det här har Rolls-Royce rapporterat, och de har också ett stort återköpsprogram och aktien går bra, lyfter hela FTSE, alltså Londonbörsen till toppnivåer. Och om vi ska koppla det till vår marknad i Stockholm. Förra veckan så dissade vi ju Corem. Och det gjorde vi för att vi tycker att det är väldigt märkligt att man beslutar sig för att köpa bankaktier för lånade pengar och dela ut ännu mer. Vilket ju är... Liksom, det är inte det som folk har köpt aktierna i Corem för. Då kan man göra det privat, eller man kan köpa någon annan fond eller vad man nu vill. Man köper ju antagligen Corem-aktier för man tror på de där fastigheterna. Och att det antas vara med en stor rabatt. Sen kan man ju undra hur trovärdig den rabatten är. Men precis efter att vi spelade in förra veckan så kom ju Castellum med en helt annan strategi där man ju just säljer kåkar och köper tillbaka aktier och fimpar utdelningen. Va? Intressant tycker jag. Särskilt för en utdelningsveteranbolag som Castellum, som ju var liksom... De var snudd på att bli aristokrat när Akelius fimpade utdelningen. Just det. Och det är ju helt rätt ju. Du säljer kåkarna på 100% och köper aktier där du får kåkarna tillbaka på något sätt. I alla fall matematiskt till en betydande rabatt. Ja. All cred tycker jag till Castellum. Jag tycker liksom, hade man själv suttit i en sån styrelse så hade man väl röstat för exakt det tillvägagångssättet.
kan man bli av med de här rabatterade kåkarna över sitt NAV, så är det väl bara att göra. Det visar ju att Castellums nya vd har fått en stark start och verkar göra helt rätt. Jag har ju faktiskt hoppats, jag har ju nästan alltid fel i mina aktiespaningar, men jag tror att Castellum, som jag pratat om tidigare, just på grund av bolagsstyrningsfaktorn skulle kunna vara en vinnare. Å andra sidan kanske KRM är mycket, mycket billigare så att du får en vinst där. Apropå storbanker, Ellen Hagström skrev en artikel på EFN där de jämför ordförandearvodet i våra svenska storbanker, och det visar sig att Göran Persson är den som tjänar minst på att vara ordförande för en storbank. Det kanske ska vara så med tanke på att Folksam och Rörelsen är ägare, jag vet inte, men jag tyckte det var intressant. Verkligen. Du, när jag som vandrade runt i Stockholm hela förra veckan i snön och kylan noterar ju, apropå trender, att det måste ha sålts väldigt många dynjackor från Fjällräven. Ja, hur går aktien? Ja, exakt. Det måste vi kolla upp. Du pratar, det trodde jag kollar. hade kollat innan du tog upp. Absolut, jag kan prata om det. Jag kan väl nämna kort, vi ska inte prata Nvidia så mycket. Den fick ett ljummet mottagande, står ju för 7-8% av hela S&P 500, vilket är ganska bananas. Jag noterade att vinsten låg på $120 miljarder för helåret. Lite speciellt helår i det fallet, men ändå. 3 år sedan så låg samma vinst på 4,4. Så på 3 år har man gått från 4,4 miljarders vinst till 120. Det är ju en ganska hisnande färd uppåt. Kanske inte samma utveckling för Phoenix Outdoor, men fluffjackeförsäljningen är betydande. Exakt, fluffjackeförsäljningen är betydande. Nu hittar jag inte aktien här. Phoenix Outdoor heter de väl? Ja, Phoenix Outdoor. Där. Nu ska vi säga minus 5% på en månad och minus 8% på 6 månader. Börsvärde på 6 miljarder. Ja, vi får se. Där ser vi värdet utav konsumentspaningar från Stockholms innerstad. Säkert katastrofalt dåligt. Nästan lika dåligt som Rish-barometern. Jag nämnde analysfirman Citrini som alla pratar om. Men visste du att Citrini också är en cocktail? Citrusvodka, apelsinlikör, ananasjuice och apelsinjuice. Fy vad hemskt. Häll allt, jag frågade Grock nämligen. Häll allt i en shaker, skaka ordentligt i 10 sekunder och sila upp i ett kylt martiniglas. Alltså en stor citron-martini helt enkelt. Du, annars är det inne att varna, och vi har ju vår kompis Jamie Dimon som JP Morgans vd som är ute och varnar igen. Han är alltid ute och varnar. Nu är det att det är den gyllene eran för private credits har kört in i en vägg. Han börjar se paralleller till tiden före finanskrisen 2008. Då en intensiv utlåning ju slutade i krasch. Det här är podden där vi sitter och pratar om gamla krascher och pessimister. Men det är ju intressant med den här Blue Owl-firman som är det senaste kreditinstitutet i problem, eller direktutlåning till företag i problem. Det är ju intressant att de är så stora, och det är intressant att de har ju inte riktigt. Det är inte säkert att de har problem, att de har massa kraschade, defaultade lån eller något, men de har ju haft utflöden som de inte kan möta och därför har de stoppat utbetalningar. Jag tycker ju att det här har vi pratat om förut också när vi pratat om private equity också. Det är ju någonting med att ha likvida fonder och illikvida tillgångar under som aldrig blir bra. Återkommer som problemhärd. Helt sant. Och det är också, men det är väldigt intressant det där med private credit, för att private credit har ju vuxit upp som en parallellsystem till bankerna, för bankerna blev så väldigt reglerade efter finanskrisen, för då ska man motverka med riskerna för en framtida finanskris. Och då växer det upp ett parallellsystem med den typen av utlåning som nog har varit lite vidlyftig. Så jag tycker nog att Jamie Dimon har en betydande poäng här. Alltså min instinkt, nu har det ju blivit så mycket ombytta roller mellan oss. Min instinkt skulle ju vara att Jamie Dimon har rätt, nu är det en katastrof. Men
dels så är han ju ute så ofta och dels så känner jag att lite när Jamie Dimon har flaggat för en risk, då känns det som att man kan ta bort den risken från riskhögen för att det blir genomlyst, alla väntar sig det. Men såklart kul och evigt fascinerande att det går så bra för JP Morgan samtidigt som någon så dyster vd. Roligt att det finns en pessimist som faktiskt lyckats här i livet. Helt sant. Till skillnad från jag själv. Men du, apropå pessimism. Jag lyssnade eller såg på Börslunch var det väl häromdagen när man pratade om Novo Nordisk och alla problemen som det danska före detta flaggskeppet möter. Ja, det var väldigt fascinerande. Novo Nordisk rasade ju över 16% i måndags. Men det räcker ju inte ens för att få guldmedalj i avdelningen största ras för Novo Nordisk i februari månad. För man har ju rasat ännu mer tidigare samma månad. Men det här är ju liksom verkligen en aktie som gillar att backa. Astrid Samuelsson och Ulrika Bjerke hette hälsovårdsförvaltarna i Börslunch i måndags och de sa så här apropå studieresultatet bakom kraschen. Kalldusch för Novo. För det fanns ju en liten förhoppning att de till och med skulle kunna vara bättre än Lillys läkemedel. Och nu kunde de inte ens visa att de var lika bra. Så att det sätter dem ju i en lite sämre sits får man ju ändå säga när det gäller att vara liksom konkurrensen. Där ju Lilly redan nu liksom har det vassare läkemedlet. Om inte Novos uppföljare ens kan liksom matchas så ställer det ju till nya problem. Intressant tycker jag. De här känns ju uppgivna. Det var liksom inte två... Astrid är ju team Eli Lilly och Ulrika var glad att de hade undvikit Novo. Men liksom till och med de hade köpt på sig lite Novo-aktier innan det här för att det hade liksom blivit så himla billigt och kommit ner så himla mycket. Och nu kan det inte gå ner mer. Så det är fascinerande. Och vi har ju liksom pratat om det i studion långt ovanför toppen att nu kanske man borde nosa på det här och så många kloka människor har bränt sig på den här liksom härliga Ericsson-dynamiken om vi ska fortsätta minnas gamla krascher och nedgångar. Möjligen kan jag tycka att nu börjar liksom de sista nu börjar alla kasta in handduken. Nu börjar liksom ingen våga längre säga att Novo är köpvärt. Nej. Men jag tycker också att man tenderar, och det har vi varit inne på, inte minst du Gabbe förtjänstfullt varit inne på att man underskattar den där dynamiken. Alltså, nu är vi inne i den här negativa sentimentet vad gäller Novo. Ingen vågar röra vid den. Jag håller med, då får man ju känsla av att nu måste ju botten snart vara nådd. Men det är liksom... Det är liksom, man surrar kring den aktien nu på ett helt nytt sätt. Liksom, det är AstraZeneca har hur många nya piller som helst i pipeline och sen har vi Novo som i praktiken bara har ett. Sen må den GLP-1 vara fantastisk, men man börjar mer och mer fokusera på hur liksom ensidig den produktportföljen är. Och sen kommer den här liksom ständiga problemen och nya rapporter. Och, ja. Tufft. Jag har ändå gjort en bottenfiskelista. Tänkte om du ville lyssna. Ja. Men, alltså, Very Sure har vi ju misstrott från dag ett här i podden. Skulle jag väl ändå vilja säga. Vi har varit lite skeptiska. Nej, det håller inte jag alls med om. Nej, du intervjuade ju den supertrevlige vdn, han skotten. Och jag hyllade... Han är toppen, ja. Och sen så jag hyllade liksom historiken och att de har lyckats så fantastiskt bra under flera decennier. Och, nej, jag skulle säga att jag har varit jättepositiv och haft fel. Ja, men jag skulle säga att jag har varit negativ, men jag minns inte. Jag kanske inte varit så negativ. Minnet är ju väldigt elastiskt. Jo, men det var... Jo, du har rätt. Vi poddade ute på Nybro, i Nybrokajen någonstans. Och du dissade allting som hade med bevakning att göra för du tyckte att det var fel att samhället skulle behöva bevakningstjänster. Ja, precis som jag hatar polisen. Ja. Nej, det gör jag inte. Det är väl... men det är klart att det är beklagligt att vi behöver poliser och bevakning i samhället, men det är klart att efterfrågan finns där. Securitas har ju länge gått bra, även om det kanske gått i sidled på sistone.
Jag var väl också lite skeptisk. Det kändes som ett hårdsäljande bolag som lever på rädsla. Det är skillnad att det finns ett behov av säkerhet och bevakning mot att piska upp rädsla som är onödig och att lura av folk 500 spänn i månaden på grund av det. Det kan principiellt kännas... Och sen så är det här en riskkapitalklädd brud på något sätt med lite speciell bokföring. Det är i alla fall... Det är en aktie som har gått ner oavsett om vi har haft rätt eller fel om den inte. Men den har kanske gått ner så mycket att man skulle kunna fundera på om det är läge att plocka upp den. Nibe var ner 13% i onsdags efter någon nyhet om att en tysk stimulanslag rörande uppvärmning ska rivas upp. Det är en lag som används för att locka folk till miljövänlig värmning som har gynnat bergvärme. Och Tyskland är viktigt för Nibe, men det är lite svårt att förstå om det här är så himla viktigt. Så jag lägger Verisure, Nibe, Novo, Microsoft i USA som har handlats ner mycket på AI-oro och kanske EQT på min bottenpärlor. Jag är väldigt nervös över att uttala de här orden. Och EQT har ju jättemycket problem. De har ju problemen med SAS-bolag som slår mot, SAS-rädslan slår mot alla riskkapitalister även om EQT inte har så mycket. Vi har ju problemet att det inte kommer ut någonting till börsen. Alla börsnoteringar är dåliga som Verisure. WeSport rapporterade i veckan svagt och Klarna är ju en katastrof. Men någonstans måste ju botten nås där också. Det är ju ett stort och väldigt lönsamt riskkapitalbolag. Det är lustigt det där med SAS-döden och SAS-diss. Och för alla som har viktigare jobb än vad du och jag har så är ju SAS, det är ju software as a service. Och då kan man tänka på sitt eget Microsoft-abonnemang eller vad det nu är man har. Alltså, vad är det som är så dött? Vi fortsätter ju använda de här grejerna hela tiden. Och vi fortsätter betala räkningarna. Jag har inte gjort mig av med något software samtidigt som alla dessa börskurser har gått ned. Ja, men snart så kommer du sätta dig själv och så kommer du vibe-programmera ett helt nytt. Ett helt nytt PowerPoint liksom. Ja, okej. Ja. Ja, men visst är det lustigt. Jag menar, vi spelar ju in detta program på en tjänst som vi köper in av ett bolag. Vi fortsätter betala den räkningen. Du fortsätter och vi håller på med våra Excel-ark. Vi håller på med allting. Vi betalar alla räkningar precis som tidigare. Men plötsligt ska allt det där bara försvinna. Under pandemin så skulle alla bygga hemma. Då skulle alla gå på Byggmax och renovera och snickra och harvia. Alla skulle bara bada bastu tills evigheten kom. Och nu ska alla... Och nu ska alla... Och från paddelhall har vi gått till serverhall och nu ska alla sitta hemma och vibe-programmera egna mjukvarugrejer. Det går så fort i hockey. Det är fantastiskt. Det går så fort i hockey, jag hade en konspirationsteori som jag skulle ta med i podden. Martin Lundstedt lämnade styrelseordförande, alltså Volvos vd lämnade Permobil när han var styrelseordförande och för en vecka sedan så kom beskedet att han lämnade Autolivs styrelse, så tänkte jag nu är det någonting spännande på gång. Men så förklarade Patrik Höjset för mig, vår verkstadsreporter, att han helt enkelt ska ta plats i Atlas Copcos styrelse och är man vd för Volvo får man inte ha så många andra styrelseuppdrag, så den här konspirationsteorin dog lite grann. Jag berättar ändå för dig. En utbombad grej som har kommit tillbaka, det är ju diskussionen om att Sverige ska ansluta sig till euron. Vi hade den uppe i förra podden tror jag. Och sen har Anders Borg varit ute och vill väl inte ansluta Sverige till... Han är väl som Henrik Mittelman, är skeptisk till att Sverige ska ansluta sig till en klubb utav högskuldsatta spenderare. Men jag noterar att eurodiskussionen kommer upp... Ja, fortsätt. Nej, men jag är med. Jag vet inte. Man kan väl vara... Alltså som sagt, jag röstade nej när det begav sig. Men jag tycker samtidigt att det är ett lite nytt läge nu. Riksbanken bedriver ändå inte någon självständig penningpolitik och sådär. Så att jag vet inte. Hur skulle du rösta? Jag skulle rösta... Alltså jag har faktiskt lite vagt minnesbild, men jag är ganska säker på att jag röstade ja. När var EU-omröstningen? Var det inte 04?
Jag måste tänka på om jag var myndig, men det var jag ju rimligtvis då. Jag röstade Du ja menar och EM, jag du tror jag menar röstade ja. EMU? Ja, det är den jag tänker på. Jag Jag blev för osäker EU på... röstade jag ja till. Jag röstade nog ja till EMU lite på grund av, är man med så kan man väl lika gärna vara med och det blir lättare för mig att resa runt, att åka till Frankrike och köpa lufttorkad skinka i Spanien om jag slipper växla pengar hela tiden. Och det tycker jag väl lite grann fortfarande. Jag tycker det är lite nedsligt att betala 1,5% i växlingsavgift så fort jag är i södra Europa. Sen vet jag att det finns Resolut och bankutmanare och allt vad det är som kan lösa de här problemen. Revolut, ursäkta. Resolut bank som Revolut. Köpte du förresten någon lufttorkad skinka? Nej, men jag ska faktiskt iväg och göra det nu, tänkte jag under eftermiddagen. Min dröm är ju att ha en sån lufttorkad skinka som liksom bara hänger någonstans. Och min dröm är att komma hem till dig med en flaska väldigt torr sherry. Och ta ner den här skinkan och ta fram en vass kniv och skära tunna skivor. Apropå ädla drycker, jag har haft 2 hits på X på sista tiden. Den första var när jag betalade 101 kronor för ett glas juice på kedjan Joe and the Juice. Jag hade satt in ett tandimplantat i måndags och kunde inte äta, så jag tänkte att då köper jag någon slags smoothie eller något liksom drickbart som man blir lite mätt av. Så jag tog den till synes näringsrikaste på menyn där och fascinerades över att ett glas juice alltså kostar 100 spänn. Otroligt alltså. Ja, det är otroligt. Och det slog skruv. Det här blev liksom ett Johan Javeus moment. Kommer du ihåg Johan Javeus räksmörgås på Landvetter som kostade 500 spänn? Ja, just en stor det. Stark. Det blev ju en stor grej och O'Leary som liksom aviserade prissänkningar. Och det här var ett altoräkt krogkedja. Det blev liksom snudd på extrainkallat regeringssammanträde efter Johan Javeus tweet. Riktigt så stort var det inte den här gången. Jag vill höra din reflektion. Sen har jag en till konsumtionsspaning nämligen. Min reflektion är att priset är vad kunden är villig att betala. 101 kronor alltså. Exakt, det är vad kunden är villig att betala. Jag köpte ju först och betalade sen. Ja, det är sant. Nej, men min invändning är, jag undrar om jag skulle gå dit igen. Jag betalade 101 spänn och tänkte inte på det direkt. Sen tänkte jag efteråt, det här var konstigt, twittrade om det. Halva svenska folket tyckte också att det var konstigt och att jag var knäpp. Men det får nog en viss dämpande effekt mot återbesök. Förlåt. Ja, jag tror också det. En viss dämpande effekt. Men det är ändå, jag läste igår, Skattebetalarnas förening har haft en tävling över det värsta slöseriet under 2025. Och där toppar inte din juice, utan det är faktiskt Northvolt som vinner denna omröstningen. Och det var lite lustigt för de intervjuade då Christian Sandström som har skrivit rätt mycket om Northvolt-kraschen. Har gett ut en bok om det. Han är också krönikör i Affärsvärlden. Han kommenterar då den här omröstningen och säger att Northvolt är en värdig vinnare av tävlingen. Politiker och riskkapitalister lovade guld och gröna skogar med hjälp av bidrag, garantier och pensionsmiljarder, säger då alltså Sandström, som menar att det är en värdig vinnare. Och på andra plats kommer Millennium, det här registergrejsmojset. Tredje är bistånd till sporttvättande länder. Och på plats 5 har vi Kirunas badhus, som ju blev oerhört dyrt. Jag kan inte tänka mig att Kirunas badhus ens är i närheten av Northvolt. Nej, men det blev otroligt dyrt. Fascinerande hur dyrt det kan bli att bygga saker. Jag kanske inte ska knorra så mycket över mitt juiceglas. Min andra stora hit på X kom ju efter min medverkan i John Skogmans podd Börsens Finest, där jag nämnde att jag hade köpt en säng till mitt gästrum. Mina föräldrar har hälsat på oss. Jag hade en säng i gästrummet och där bor jag själv nu medan mina föräldrar bor bekvämt i mitt sovrum. Och då köpte jag en begagnad säng från Hästens. Hästens kostar ju 50, 100, 200 000 kronor att köpa en ny säng. De har ju verkligen lyckats hitta betalvilliga köpare. Men andrahandsvärdet på sängar är ju diametralt mycket lägre. Så jag köpte en begagnad Hästens säng för 5 000 spänn i liksom nyskick, så vitt jag kan bedöma. Ja.
Och jag vet inte om den är bekvämare än en ny Ikea-säng för 5 000 spänn, men det känns väldigt flott med de här rutorna. Ja. Någon skulle kunna tro att jag har betalt 70 000 för den där sängen. Men det är ju lustigt för andrahandsvärdet är så uselt på sängar. Jag försökte sälja en soffa en gång, en jättefin soffa. Den var dyr på riktigt. Jag fick inga köpare. Inga alls. Nej. Och sen hjälpte min dotter mig att sälja en sån här sjukt tråkig kontorsstol på Blocket. Och hon lyckades få in hur mycket pengar som helst på den där stolen. Så en stol är okej, men en soffa, det är iskallt. Jag tror att mängden stoppning någonstans skapar en död zon som gör att liksom, sängar och soffor är värre än bilar. Så fort du köper den så går värdet ner med 90%. Det är väldigt fascinerande. Det är någon slags abstrakt äckelfaktor som ligger bakom. Man tror att någon har gjort någonting snuskigt i stoppningen och så vill man inte ta den risken. Och så är det ett sällan köp så du tänker, vad fan, jag köper nytt. Men det här skapade alltså ett inlägg på X nu som i dagarna verkligen har bubblat. Det har allt ifrån vattensängar på kredit på 1980-talet. Micke Syding, för övrigt en gammal hedgefondskille som har varit engagerad i det benet av den här diskussionen. Jag rekommenderar alla som har 24 timmar över att gå in och läsa alla trådarna. Men många tycker att det är äckligt. Niklas Aldén som driver en annan intressant podd, Market Makers, påpekar att det på något sätt skapar äckelkänslor att tänka på att köpa en begagnad säng. Men att bo på hotell, det känns däremot jättelyxigt. Fast du ligger på en begagnad säng där också. Bra dessutom mycket reflektion. värre. På hotellet har du ju folk som kommer varje dag och checkar in och checkar ut. Ofta med opuritanska tankar. Och dessutom kan man ju faktiskt lägga lakan. Man kan tvätta i alla fall dammsuga sängen, man kan byta bäddmadrass och lägga lakan. Men det är ju en bra trade att köpa sånt som folk tycker är lite äckligt på ganska grumliga grunder. Så det här kan vi lägga till din lista med lite olika SaaS-bolag, Novo och en begagnad säng. Ja, men möjligen med skillnaden är att du kan aldrig sälja sängen för något mer än vad du köpte den för. Den ligger nog platt. Jag antar att en hästens säng går ner med 95% i värde när du köpte en ny och sen så ligger den ganska flat i lång tid. Jag tycker i alla fall det är kul. Jag kommer fortsätta köpa begagnade hästens sängar var 20:e år eller hur ofta man nu byter säng. Begagnade aktier då, Henrik? Vad tror du om det? Ja, men det tror vi på. Jag noterar att Mats Kviberg söker skydd hos kycklingar, bilhandlare och satelliter. Och det känner vi väl till, alltså Scandi Standard och Bilia och men det gör han väl Olsson. alltid? Ja. Men han är också så skönt bitsk. Eller oskön kanske man också skulle kunna tänka sig att många tycker när han dissar Bure och Creades. Men då säger jag till EFN igår att både Bure och Creades var ju Guds gåva till mänskligheten för 10 år sedan. Nu är Bure ner 50% på 1 år. Han är så arrogant alltså, det är helt obegripligt. Han är väldigt... Men är det inte ett större värde för mänskligheten att man är rolig och spetsig än att man är snäll? Det handlar ju om liksom 3 miljardärer som gnabbas. Ja, jo. Ja, men jag tycker det är jätteroligt. Och vi ska vara glada som har Mats Kviberg att vi får roliga citat från honom. Han dissar ju också. Han har en intressant diss av sin gamla parhäst, alltså Sven Hagströmer. Och säger att apropå att Hagströmers investmentbolag Creades handlas till 13% rabatt. Då säger han att de kanske inte har några pengar kvar. Ja, det är en fascinerande dynamik mellan de här två. De är ju på ytan väldigt artiga mot varandra. Jag får känslan av att det finns... Jag vet inte om det finns ilska, eller jag får känslan av att det finns en viss frustration också. Men framförallt så finns det ju någon slags känsla av konkurrens. Även om de är goda vänner så tror jag att det är väldigt viktigt för Mats att gå bättre än vad Sven gör. Och säkert vice versa också. Fast det skulle de ju aldrig erkänna förstås. Nej. Å andra sidan, jag tycker ju ofta att de primitiva lustarna och drivkrafterna som vi skäms för att medge
är nog så goda som något annat. Om du, lite som JR och vad hette hans gamla Cliff Barnes var det väl? Mm. Kommer du ihåg sista avsnittet av Dallas? När JR ska skjuta sig själv? Nej. Nej, det kanske du inte minns. I ett avsnitt så får man se då sin rival och hatade nemesis Cliff Barnes, liksom hur världen hade sett ut utan JR i någon slags gudomlig sista filosofisk inblick. Och då visar det sig att Cliff Barnes, som ju också är en framgångsrik oljeentreprenör och tävlar med J.R. Ewing, utan JRs närvaro så blir Cliff Barnes i princip en uteliggare, fullständigt misslyckad. Cliff Barnes behövde drivkraften, någon att hata, någon att mäta sig mot för att få ambitionen att bli en framgångsrik liksom, oljemiljonär. Så alla sätt är bra, skulle jag vilja säga. Alla drivkrafter är bra. En annan drivkraft, du vet ju att det är eldhästens år i år. Det kan man läsa bland annat i vår utmärkta systerpodd Världsekonomin i förra avsnittet. Detta avsnittet är ju med dig, men i förra avsnittet så pratar man just om eldhästens år som är en symbol för energi, tempo, självständighet och mod. Det vet jag. Du vet det redan. Eftersom jag själv är en trähäst född 1978, lite mera trygg enligt den kinesiska, vad ska man säga, zodiaken. Däremot är jag dålig på research, så jag skulle vilja göra en rättelse. De som lyssnar på Världsekonomin hör hur jag felaktigt påstår att jag själv, Gabriel Mellqvist, är född i eldhästens tecken. Varpå ett par timmar efter vi spelade in podden smsade Katrin mig och frågade, är du verkligen född 1966? Så det är inte bara det att du är otrogen med världsekonomin, utan du ljuger också. Ja, ljuger man om man tror på det man ljuger om? Nej, det är sant. Det är sant. Nej. Men jag frågade ChatGPT om... Man var felinformerad. Ja. Men jag frågade ChatGPT vad det betyder, det här med eldhästens år. Vad betyder det för börssurr? Och då menade ChatGPT att vi kan förvänta oss ett år där narrativ blir minst lika viktiga som nyckeltal. Och där marknaden ska drivas av AI-optimism, centralbankernas timing, tech versus värde, USA relativt Europa. Men det första stämmer ju verkligen, alltså, och det pratade vi om i världsekonomin också, men det första är ju narrativsdiskussionen, för den här citronanalysen är ju just ett narrativ, det är just en fiktiv berättelse, liksom en dystopi som plötsligt påverkar börsen väldigt mycket. Så man har gått från, 2026 blir ju liksom berättelsernas år, inte de modellerna och analyserna, så det är ju korrekt av ChatGPT. Men då skulle jag vilja slå ett slag för en annan berättelse. Jag skriver lite i senaste Finansmagasinet som ligger ute på sajten, om att Europas revansch. Alltså, ibland så får man för sig att Europa, alltså det är väldigt inne att dissa Europa. USA har liksom tech och AI, och Europa, vi har bara regleringar och Bryssel. Och jag frågade också ChatGPT om chatten har någon analys av Europa versus USA, och då säger ChatGPT på vanlig AI-dravelska att USA är kapitalismens Formel 1, medan Europa är mer av Tour de France. Alltså vilket dravel! Och så tänker jag så här, ja, jag är medveten om att det finns massor med fina bolag i USA. Mag 7, utmärkta, jag förstår. Men under ytan där så finns det, under den europeiska huven, så finns det massor med fina bolag. Jag tycker inte vi ska dissa Europa allt för mycket. Dessutom makromässigt, vi har betydligt lägre statsskulder än vad USA har. Så att jag tycker, upp till kamp för Europa. Äntligen får vi höra Henrik Mitterman sjunga upp till kamp. Ja. Vill du riva av hela internationalen? Upp till kamp emot kvalen. Men två reflektioner. Det har ju ändå vänt. 2026 så har ju Europas börser, vi har ju all time highs på löpande band nu plötsligt i europeiska börser. Jag nämnde Rolls-Royce och brittiska börser, men flera europeiska börser är på all time high. En kurs, jag kan visa en bild som visar Wall Street mot Europas börser
just nu. Hittills i år så ligger vi faktiskt långt före. Så att du har ju helt rätt. Eller liksom sentimentet har ju vänt lite grann, vinden har vänt. Och jag tycker också när man pratar om tysk konjunktur, vi har väntat på att den tyska ekonomin ska vända upp, så har ju både PMI och IFO, det kan man ju tycka vad man vill om de här sentimentsindikatorerna, men det känns ju som att det faktiskt vänder upp för liksom den tyska maskinen också. Så ja, jag tror att du har helt rätt, Henrik. Tack för det. Ja, men jag tror också, jag menar, vi har ju fått se en hel del institutioner som säljer av lite amerikanska värdepapper. I Sverige har vi haft Alecta som ju har valt att avveckla delar eller så av sin amerikanska statsobligationsportfölj. Och jag fick idag en analys av Gavkal där man hissar Sverige och svensk ekonomi och pengaflöden till Sverige. Väldigt intressant. Heja Sverige Kul, också. tycker jag. Till kamp för Europa och heja Sverige. Gavkal, heja Sverige. Ja. Och heja Peru. MSCI, Emerging Markets Latin America Index, har gått upp till den högsta nivån efter en 20% uppgång. Den bästa year-to-date-starten sedan 1991. Så tillväxtmarknader och Europa. Och på det spåret, jag hade tänkt... Jag har bara 2 spaningar kvar. Den ena är att tillbaka till Wall Street så har ju liksom tråkiga, trygga bolag som inte kan AI-dödas blivit de nya vinnarna. Alltså Walmart och typ Procter & Gamble som tillverkar det är en massa... klart. Ja. Exakt. Och i Sverige har ju... Ja, jag tänkte precis säga det. Essity har gått ganska bra nu. Ja, ja äntligen. AI kan inte döda din blöja. Nej. Så köp Essity. Och sen allra sist, jag vet inte, det här med tullar är ju så jävla tråkigt. Men jag tänkte dra det för någon slags makropodsplikt. Vill du höra? Nej, kan du inte det kanske du ska ha med din nya bästis, Katrin Kelos. Ja, okej. Nej, men liksom... kör en liten tullis. Nej, men jag satt faktiskt uppe och såg det här Donald Trump-talet mitt i natten som var 2 timmar långt, mellan 3 och 5. Och det var väl ingen vidare bra investering i tid kanske. Men han har ju liksom blivit av med sina tullar och infört nya tullar på 10 eller kanske 15%. Det verkar ju, för Europas del så kanske det är dåligt för att andra som hade högre tullar gynnas mer komparativt. Men många analytiker verkar kunna göra som du brukar säga, man liksom drar ett rakt streck framåt och tror att det ligger kvar på den här nivån ungefär. Och då blir det väl ungefär som det var förut, så ingen jätteskillnad. Men Bangladesh, Pakistan, Indonesien, Vietnam och Kambodja är bland de största relativa vinnarna eftersom de numera liksom får ett mycket lägre tulltryck från USA än vad de hade tidigare. Och det knyter an till Emerging Markets tillväxtmarknadstemat, att det kan bli en vinnande region. Jag tänkte det skulle göra dig glad, för du gillar ju Vietnam. Jag gillar verkligen Vietnam. Vietnam har väldigt mycket. Man har en ambition att lyfta hela ekonomin och lite mer av marknadsekonomi, lite mer av kapitalism, lite mer av företagsamhet, så händer det roliga grejer. Och där är Vietnam otroligt spännande. Dessutom har man, jag tror att man har tillsammans med ett par länder till i världen, så ligger man uppe i världstoppen vad gäller handelsavtal. Så man är väldigt intresserad av att handla med sin omvärld. Och väldigt mycket av det vi har på oss kommer ju från Vietnam. Henrik Mitterman sjunger alltså Internationalen och hyllar en kommunistisk diktatur. jag är rätt ute nu. Ja, men det ska man komma ihåg. Alltså, det är fortfarande det är en kommunistisk diktatur. Det ska man inte glömma bort. Men till skillnad från Kina så går man i rätt riktning. Alltså, om jag tolkar det hela så rätt så går man i lite mer... Alltså, Kina har ju gått i mer auktoritär riktning medan Vietnam går i lite mer av... Det är ingen demokratiseringsprocess, men lite mindre av diktatur. Så skulle jag vilja sammanfatta det. Ja, och Kina känns ju ruskigt, liksom personförföljande och riktiga dummisar. Kul om Vietnam inte är det. Avslutningsvis då, vad gäller EU så det här är en Oxford Economics-analys, så man tror att det blir ungefär ganska mycket samma i slutändan. Man tror inte att EU orkar bråka och riva upp och förhandla om.
Men man kan ju fråga sig, en teknikalitet, det är ju att företag kan kräva tillbaka pengar som de betalat i tull på felaktiga grunder. FedEx var först ut med att göra detta. Och det blir säkert komplicerat och tekniskt, men en sak är säker, de här pengarna som krävs tillbaka, de kommer ju inte att gå till konsumenten som betalat tullarna från början. FedEx och andra storbolag som får tillbaka pengar kommer väl rimligtvis att behålla de pengarna. Så inflationstrycket borde ju bestå. Å andra sidan så är väl inflationen ganska dämpad, men ja, kunden är alltid förloraren. 101 spänn för ett glas juice. Upp till kamp. Nu tar vi helg. Det gör vi. Det här var en produktion från EFN. Tillfällig ansvarig utgivare Erik Emanuelsson.